Vi ska nu då prata om kartor, klimatzoner och matproduktion. Men till att börja med, vad är det för skillnad mellan klimat och väder? Vad är egentligen skillnaden? Jo, klimat är någonting som vi mäter under väldigt lång tid. Vi pratar hundratals år. Medan väder är någonting som liksom förändras lite varje dag. Så att klimat mäter vi på lång tid, väder mäter vi över en dag eller över några timmar. Och vad påverkas vårt klimat av då? Jo, främst är det då avståndet till ekvatorn. Och ekvatorn är jätteviktig att man har koll på. Det är då mitt på jorden där solen skiner som allra mest. Och det betyder också att där är det som varmast. Vilket betyder att om man ser att ett land ligger nära ekvatorn så kan man vara säker på att det landet är väldigt varmt där. Höjd över havet är också avgörande över vilket klimat som finns i det landet, men också avståndet till havet. Och man brukar säga att det finns 4 klimatzoner som jorden är indelad i. 4 områden där helt enkelt klimatet skiljer sig åt. Och vi ska börja med den tropiska zonen. Och den tropiska zonen är den som ligger närmast ekvatorn, och då vet vi att då är det väldigt varmt. Och där är det regnskogsklimat, vilket betyder att det är minst 18 grader varmt alltid. Och det är då ingen skillnad mellan sommar och vinter. Och det är väldigt fuktigt där, vilket betyder att det regnar väldigt mycket. Och anledningen till att det är så fuktigt i luften där är för att det sker väldigt mycket avdunstning. Det är så varmt så flyger mycket av vattnet upp i luften och blir moln. Det regnar ju sig och skapar det här regnskogsklimatet som finns i den här zonen. Och i den här zonen då så finns det ju väldigt mycket djur, väldigt mycket arter i den tropiska zonen. Med regnskogen exempelvis finns det extremt mycket arter där. Och det är också mycket av den koldioxid som binds i växter. Mycket av det sker i den tropiska zonen då. Och den tropiska zonen ligger då i mitten på jorden. Så det är där vi befinner oss, i den tropiska zonen. Och hur lever i den tropiska zonen då? Jo, vi har ju mycket sjukdomar. Och vi har få människor som bor i den här zonen då, för att det är helt enkelt lite knepigare. Och det är väldigt vanligt att den här regnskogen som finns i de områdena huggs ner. Just för att kunna huggs ner eller bränns ner för att kunna fixa mark och odla på. Och det påverkar såklart djurlivet i de här zonerna. Så mycket regn och väldigt fuktigt och väldigt varmt då. Det är livet i den tropiska zonen. I den subtropiska zonen däremot så har vi ett öken- och ett medelhavsklimat. Så till Medelhavet vill man ju ofta åka på semester, och öknen så regnar det ju inte speciellt mycket. Och vi har, till skillnad från den tropiska zonen, så har vi väldigt torr luft. Istället för att ha väldigt mycket avdunstning som vi har i den tropiska zonen, så är luften väldigt torr. För att det finns inget vatten som kan avdunsta, och det regnar heller ingenting. Vilket betyder att vi har då en väldigt torrt klimat. Och det är lite nederbörd under vinterhalvåret i den här zonen. Och i öknen så regnar det knappt alls. Det händer liksom inte. Öknen är ju väldigt varm på dagen, för att solen skiner väldigt mycket där. Men värmen stannar sällan kvar, för det inte finns mycket moln och så att säga fånga upp värmen med. Så på nätterna så blir det ofta väldigt kallt. Och i den här zonen så är det ju väldigt få som lever på så mycket jordbruk, där man lever kanske ett normalliv, att man flyttar runt eller lever på boskapsdjur och sådär. För de stora jordbruk kanske inte funkar så bra i ett klimat som är väldigt torrt. Men i gengäld så funkar exempelvis solenergi väldigt bra i den här zonen. Den tredje zonen är den tempererade zonen. Och det är vår klimatzon där vi bor just nu då. Och hur är vårt klimat då? Jo, vi kan börja med att vi har årstider. Så ungefär som hela Europa.
Så har vi ju årstider, vilket betyder att vårt klimat förändras väldigt mycket beroende på vilken del av året man befinner sig helt enkelt. En tropiska zonen där förändras ju, det är ju konstant samma temperatur, eller samma väder ungefär, det är ingen större skillnad. Medan i den tempererade zonen så skiljer sig vädret väldigt mycket beroende på vilken årstid det är. Men vi har väldigt mycket barrskog och ett inlandsklimat väldigt mycket. Och det är helt enkelt vår klimatzon. Den sista zonen är då polarzonen. Och det är Nord- och Sydpolen som då tillhör de här zonerna. Och här pratar vi att det kan vara cirka 50 grader kallt till 10 grader varmt ungefär. Så det är alltid extremt kallt här. Och eftersom det ibland kan bli så mycket som 10 grader varmt så tinar alltid några decimeter på ytan varje år. Och det området kallas för tundra. Och där, det är liksom till skillnad från den tempererade zonen så är det ju inget snack om att vi har någon större växtlighet. Utan vi har exempelvis ingen skog. Utan vi har en tundra med låg växtlighet som är på bilden där längst ner. Jo, vad försörjer man sig på i den här delen? Jo, men dels så bor det inte så mycket människor i den här zonen. Det är väldigt mycket forskning som sker i de här områdena. Men det är också såklart man jagar valar och fiske och sådana saker är ju väldigt vanligt i polarzonen. Man odlar ju såklart ingenting för att det går ju inte. Och polarzonen är då högst upp och längst ner och nedan och ovanför dem så har vi den tempererade och lite remsor där den subtropiska där vi har våra öknar. Så om vi ska sammanfatta det då så har vi tropiska zonen. Där har vi ett väder som är varmt och fuktigt. Vi har regnskog och savann, ungefär som på Lejonkungen. Vi har den subtropiska zonen där vi har det varmt och torrt. Och där man då har det här medelhavsklimatet där man åker på semester och den här öknen där det knappt regnar någonting. Europa, den tempererade zonen, har vi årstider. Vi har ju ett kust- och inlandsklimat. Vi har väldigt mycket kust i spelet här. Och vi har ett barr och lövskog. Men också stepp som ni såg på bilden. Polarzonen, det är kallt, det är torrt. Och vi har där glaciärer, alltså istäckta områden. Och självklart tundran. Där det tinar lite på ytan varje år. Nu ska vi prata om det här ur lite olika perspektiv. Och perspektiv brukar lärare tjata om, och det är något som är ganska bra koll på om man vill prestera bra och nå högt. Och ett perspektiv kan man säga är när man ser saker ur olika glasögon. Exempelvis då hur någons erfarenhet kan få dem att se och känna olika. Och exempel då på ett perspektiv, vi har 2 barn. Ett från en stad och ett från landsbygden. Och de berättar då helt olika historier om hur en vanlig dag ser ut för dem. Och det är då exempel på olika perspektiv. Och vi har 2 människor som ser på sitt liv och sin vardag helt olika. Och vi kan då dra det exemplet här till våra klimatzoner. Att om vi ska jämföra och undersöka hur människor lever i de här klimatzonerna så måste vi liksom ta på oss ett par glasögon och tänka oss in hur deras situation är. Och det är lite det vi ser på bilden här. På vänster sida så har vi en strand och vi kanske har människor som försörjer sig väldigt, väldigt mycket på jordbruk exempelvis. Medan i den vänstra ögat där så har vi snarare ett samhälle som är väldigt, väldigt torrt där folk kanske har svårt att försörja sig på jordbruk. Där ser vi saker från olika perspektiv. Att i medelhavsklimatet så kanske man kan försörja sig på turism, medan i mer ökenklimatet så har man andra utmaningar. Och här kan man ju även såklart säga rik-fattig i ett perspektiv man också kan använda, va? För att jämföra. Och det här är ju ganska bra om man vill då prestera lite högre, få ett lite högre betyg, så kan man då välja att se saker från olika perspektiv. Att
att en person som har det så här kanske gör så här, medan en person som lever ett annat typ av liv har en annan verklighet och andra problem som den behöver hantera. Va? Ett annat perspektiv kan man ju också, om man nu ska göra det mer komplicerat, kan man ju göra, hur är det att vara kvinna i olika klimat? Kan det skilja sig åt exempelvis? Va? Så här får man helt enkelt fundera över, om man är kvinna i en tempererad zon, kan det skilja mot att vara kvinna exempelvis i en subtropisk zon? Skiljer det åt om man är fattig i en tempererad zon eller om man är rik i en tempererad zon? Hur skiljer sig livet åt? Kan man liksom fundera över det och utveckla sina tankar om det, så kan man kanske nå lite högre. Va? Det är en bra tips tror jag, att fundera lite med perspektiv, för det tjatar att lära om i de flesta ämnen. Nu ska vi in på lite basismedel, vi ska prata lite jordbruk. Och basismedel är ju grunden egentligen till det vi äter. Säd och potatis och som vete och råg och havre och korn och allt sånt där. Det är ju det som liksom är grunden till hela det vi käkar helt enkelt. Och potatisen också. Potatisen är ju på sätt och vis det som har räddat mest liv, eller bland de saker som har räddat mest liv, eftersom när man kommer på att man kan odla potatis så mättar det så mycket fler människor, så färre människor svälter ihjäl. Va? Så potatisen är ju jätteviktig för stora delar av världen. Det är basfödan, det ger mättnad och energi. Och väldigt många människor är beroende av potatisen och beroende av säden. Och väldigt många människor är också beroende av riset. Något av de här tre sakerna äter vi antagligen till nästan varenda måltid, tror jag. Jag tror att gissar att det finns med i nästan varenda dag i skolmatsalen. Vi kan väl undersöka den här veckan och kolla om jag har rätt eller fel. Och de vanliga sädesslagen i Sverige är ju då vete, och vi har råg och vi har korn och vi har havren. Och det är ju vanligt det här, för vi har ju då ett tempererat klimat som klarar, de här sädesslagen klarar ju vårt klimat. Den kanske inte klarar andra klimat lika bra. Så att odlar man det här i den subtropiska zonen, så skulle det här torka och inte klara sig alls. Va? Så att man måste ju anpassa vad man odlar ut efter var man bor. Och hirs är ett sådant exempel. Det är då viktigt i många tropiska länder och i Asien. Och grejen med hirs är ju då att den klarar mer värme. Och den klarar att det är lite torrare. Och därför så odlar man det mycket mer då i tropiska länder och i Asien som har ett annat klimat. Hade vi odlat det här, så hade det inte alls klarat sig lika bra. Och det är ju viktigt att man hela tiden tänker på vad man ska odla på vilken plats. Och ris är också ett sådant exempel. Växer då på fält under vatten. Och den blir bara torr då vid skörd. Så det kräver också att man har minst 25 grader varmt. Så vi skulle liksom inte kunna odla ris här, just för att det är alldeles för kallt här. Och vi har ju inte den mängden regn helt enkelt. Och det innebär ju också att vi skulle rent teoretiskt kunna odla ris i växthus och allt sådär. Men det skulle bli väldigt dyrt, det skulle bli väldigt omständigt. Och då är det ju billigare för oss att importera ris från länder i Asien då, där ris odlas. Och ris är också en jätteviktig basismedel i Asien. Liksom. Om vi nu istället ska gå ut fisket, så ska vi då prata lite om hur viktigt fisket är i världen. Och om vi ska börja om vi ska jämföra, på tal om när vi pratar om perspektiv, rika fattiga länder, ska vi börja med perspektivet fiske i fattiga länder. I fattiga länder så fiskar man ofta nära kusten i små båtar. Och målet, eller i alla fall så om man kommer med fisket i fattiga länder, är då att fisken äts av den egna familjen
Och blir det något över så säljs det på en marknad. Fisket tar tid, inte så effektivt. Och om man inte kommer ut så långt ut på havet då, så är det väldigt mycket fisk som man inte kan plocka upp. Så det är en viktig tanke när vi pratar om fattiga länder, att här är det en väldig skillnad mellan rika och fattiga länder. För i rika länder har vi då stora fiskebåtar och de plockar upp väldigt, väldigt mycket fisk. Det kräver inte jättemånga mycket personal för att få en sån där båt eller sån där skepp att funka. Utan att ganska få människor kan få upp väldigt, väldigt mycket fisk. En sån där båt kan ju liksom mätta väldigt många människor. Och vi maler då ofta ner fisk till fiskmjöl, och det används sen som djurfoder. Så mycket av den här liksom, fisken som vi fiskar upp nyttjar vi kanske inte alltid till just till att äta själva, utan den kan gå då till djur istället. Och varför skiljer sig fiskar man fattiga och rika? Eller varför fiskar man? Ja, men i fattiga länder så är det för att ge sin egen familj käk, va? Och kanske säga att man blir över. Rikare länder, då är det mer stora företag som fiskar för att du installa på det. Hur fiskar man? Fattiga länder, liten båt, va? Som inte kommer ut så långt på havet, därför inte får upp så mycket fisk. Rika länder har pengar att investera mycket och kan köpa stora båtar som tar upp väldigt mycket fisk. Fattiga fiskar ju med små båtar för att det inte finns mycket, man inte råd med något annat. Medan rikare länder fiskar med större båtar för att det är mycket mer lönsamt. Man kan få billigare fisk på det viset och så vidare. Och så vidare. Men därför hade ju frågan. Fisket har minskat. Trots att de här båtarna har blivit större och bättre. Och varför tror ni att det är så? Jo, för att fisket har blivit för effektivt. För tidigare så plockade man inte upp så mycket fisk i havet och de kunde para sig och bli fler fiskar, va? Nu plockar man upp så mycket fisk så fiskar hinner liksom inte återhämta sig. Och de blir färre och färre. Så att det har blivit överfisk där man fiskar för mycket i vissa områden. Vilket då helt enkelt gör att mängden fisk som finns minskar hela tiden. Nu ska vi prata lite kartprojektioner. Och en kartprojektion är egentligen hur vi avbildar världen. Och jag tror de flesta över har sett den här kartan. Och det är den ni känner igen, den kanske sitter i klassrummet. Ni har garanterat sett den tusentals gånger. Den är den som är mest känd. Men har ni någon gång försökt skala en apelsin? Och sen lagt skalet rakt på bordet. Liksom, så att det liksom ligger plant så här. Det ni ser då är att det går inte riktigt. Man kan inte få den här runda apelsinskalet att lägga sig i en rektangel på bordet. Det går liksom inte. Utan det kommer bli något som inte riktigt blir rätt. Och eftersom jorden är rund så går den liksom inte riktigt att avbilda på ett papper liksom. Och därför finns det vissa nackdelar med hur man avbildar jorden på ett papper liksom. Och det här är kanske den vanligaste. Men nackdelen med den här, det är att ju närmare upp vi kommer polerna, så större blir liksom de delarna av jorden. Grönland exempelvis är ju jättestort på den här kartan. Men så stort är det inte egentligen. Om vi jämför med Peters projektion. Nu ser den väldigt annorlunda ut. Afrika ser väldigt mycket större ut. För den här kartan är egentligen mycket, mycket mer korrekt. Den avbildar saker och ting mycket mer i sin naturliga storlek. Så vi ser till exempel att Afrika är ju väldigt mycket större på den här kartan. Och Afrika är ju också väldigt mycket större i verkligheten. Så det är jätteviktigt.
vissa former på land och att den ser väldigt utdragen ut. Det är en kritik mot den här projektionen. Men just att bilda världen är inte så enkelt som man tror. Det är liksom inte bara att man ritar ut allting, för att jorden är ju rund och då är det svårt att rita av den på papper liksom. Så därför brukar man ha några olika typer av projektioner. Fördelen, anledningen till att man vill ha, till att den andra kartan är vanligare här i Sverige och Europa, en amerikansk projektion, det är för att den får Europa att se mycket större ut och så mycket mäktigare ut, och därför så har den föredragits i Europa. Men vi ska också prata om helt olika typer av kartor. Vi ska börja med den topografiska kartan. Den är en karta som ni känner igen. Och det är typ vanliga kartor. Visar natur, terräng, höjdskillnader. Det vanliga, va? Men vi har också tematiska kartor. Och den studerar ett visst tema eller ska visa någonting specifikt, va? Om ni tittar här på bilden till höger så har vi ju en karta. Och den kartan visar då hinduismens utbredning i världen. Så desto mörkare desto fler hinduer bor det på den platsen. Så här exempelvis så ser vi att det är väldigt, väldigt mörkt i Indien. Det är för att det bor väldigt mycket hinduer i Indien. Och här skulle man skulle kunna göra en sån här karta om andra saker. Man skulle ta andra religioner för att kolla vilken religion som är vanligast på andra platser. Vi skulle kunna prata om vilket språk pratar man i olika områden. Exempelvis hur vanligt är spanskan i olika områden och sånt där, va? Vi ska också prata jordbävningar. Var sker alla jordbävningar? Vi skulle kunna rita ut det på en karta, va? Var de är vanligast förekommande, va? De här kartorna dyker upp väldigt ofta. De dyker säkerligen upp någon gång på nationella provet. Så det kan vara bra att ha lite koll på de olika typer av kartorna. För de återkommer i typ alla ämnen. Och vad man måste prata om är ju då latituder. Och med andra ord kan man kalla det för breddgrad. Och för jorden är indelad i ett gradnät. Och det är för att man ska kunna lokalisera en exakt punkt på jorden. Liksom. För vi har ju ekvatorn som vi pratade om förut. Den delar in jorden i två delar. Vi har den norra delen och den södra delen. För ekvatorn har då gradtal 0. Så vi kan se det lite med matteuppgift här. Ekvatorn har gradtal 0. Och på norra halvklotet så är det högsta gradtalet 90 grader norr om ekvatorn. Så så allra högst upp, så långt upp vi kommer, är då alltså det är 90 grader norr. Och på södra halvklotet, längst ner då tvärtom, där har vi då 90 grader syd istället. Så så tack vare det här systemet så kan vi helt enkelt lokalisera exakt på bredden en viss punkt där liksom. Så vi ser till exempel att Sverige i den här bilden då ligger på 60:e breddgraden. Om vi då pratar om den ledden så måste vi också prata om den här. Vi pratar longituder. Som vi ser har vi nollmeridianen och den har ju då gradtalet 0. Så om vi nu byter led och pratar på längden istället så är vi då nollmeridianen som har 0. Och på den östra sidan, österut, om nollmeridianen så är den högsta värdet 180 grader öst. Och på den västra sidan så är det då tvärtom. Där har vi 180 grader väst. Så om man ska lokalisera en exakt plats så säger man först vilken breddgrad det har. Exempelvis i 60 grader norr. Och exempelvis då, vad ska vi säga, 15 grader öst då, för att lokalisera Sverige. Så på det här sättet så kan man helt enkelt lokalisera var en plats på jorden finns.